Stora tack för det. Det ska jag vilja samma vitigång. Jag huxar i långa tid om Rombrau 9:11. Det är kapitlar, det är nästan lika mycket för och vi skriver böckerna. Det är kapitlarna antingen vill i behövs områden, det har hörre jaggen där. Det är väldigt få det inte till att färre jaggen där på en penna mat till kväll efter kväll. Men det kostar vi kan nämna forskjellige ting her og få kunne skilje hva bakland i her, hva det som grundlag under disse kapitlene. Og jeg valgte at vise det her som jeg vet, halte meg vite, jeg har fremme i Ebenezer for den første timen, for jeg viser hvor trobeleggene at om man velger til leiene som er den vanlige, lykke mye som jeg sier, hva læreren kommer, eller hva rithøvenden kommer, at hans kapitlen var øyelig ofte misskilter. Det var brukt til å forsvære eller motprege øren som slett ikke var enda målet til Paulus. Og det kommer frem egentlig greit da vi kommer inn ut det. Den naturlige utleggingen til å si at ta i man kan si at baden leser Bibelen, hvordan skiller baden i Bibelen. Eller en som kanskje ikke har gransket froman, altså han leser og ja, att det är som ständer och att man vill att det som det menar vi. Tillsammans sitta till. En naturlig utläggning eller naturlig läsning av skriften. En riddare som avverkar med en heter Henry Morris, han är hemma till herran nu. Han skriver en egg om upphav hemsens från en visendelig sjöna grund av Bibeln. Och ett som han sällan hjälpte med att skilja är att läsa det och gå till det så som det skriver. Inte röjna granska och finna på ankran öjlig andaliga mat eller andaliga tydning som ligger utanför det. Bara gå till det vers akkurat så som det ständer. Och han skriver en bok om uppenbarelserna. Jag minns att jag läste boken att det var akkurat som jag läste uppenbarelserna första sen. Han bräkar ju inte. Han bräkar ju. Jag ständer gräshopp. Alltså, det gör det så onaturligt enkelt. Och man säger att jag så gärna tar här till att vara mot hjärtamal att läsa skrifterna och gåtagarna på enklaste mat. Det är så att alla timmar som inte vet han det. Han har farväskor det ganska och böd någon annan sover. Det är gott nog till att kunna isen. Esra, som är i Bibeln, han är han som är nämnt och som man menar är upphavet till den naturliga utläggningen av skriften. Jødene hade varit i Babylon så nägg år att det skilte inte åraläge det gamla malen och tog med den sjående greina till men eisen förklarat dem tydningen. Och det var så tydningen som Herren på några måter eisen brukte. Det här är att det är bara så ligga till. Och jag hade bara råpt den jødiska utläggningen. Inte den griska filosofiska utläggningen. Och vi har så många problem i samhället i det. Att vi utlägger grunden av att här tar andra som är framme. Det här som jag var förnuftigt. Och låt mig bara nämna till dem människalären och annat så. Att vi tvingar Bibeln in i människalärarna eller övrigt så att här må samarbeta. Och det är det samma som var här på att tvinga av det filosofiska ur Greklandet och den gnostiska eisen in i Bibeln så Bibeln fick en helt ära förklaring. Ja, är här för den här Aristoteles han säger att sammanhanget mellan grekiska och Bibeln är så mycket negg att han menar inte att greker har finns negativt som tar tro filosofierna ur Gamla testamentet. Och så säger han samstånds att han menar att det Gamla testamentet fick negg av synen från grekiska filosofin. Så i alltid med han säger bara akkurat tankegångarna som vi är här på är att det inte att få det allt sammanvaft. Och här vi kommer flöjtjan. Det var nekvit, det var ikke bare noen fag. Sjån nekvit er ikke nevnt som man vet om det var vært. Det hadde vært filosofien som rådde til. Det var visdommer
Hendaheims som tar råd. Nu har vi vurst dem Hendaheims som jag tycker bara människa läraren till när esterländsk kommer in i Europa. Och folk blir tar man nämner det till dem som yoga och annars sover jag till ofarligt. Det är slett inte ofarligt. Det ser vanda mig säga att hej som vill slappa på skjort. Det är som det är löst upp. Det är li nio bunden och i tralkan av yoga och allt som fyller vi. Så mitt brännande inske är att vi väntar till Bibeln och bara godtaga det svart på kvitt och inte mer. Och göra allt för att lära böd något. Och det är det som också säger nu här. Om man är 5 år så är det en gift och så är jag till böd. Jag är till 4 på det. Jag har tid 4 till själv på det. Ja, det är det som konan och Eda Mävern är tryggva. Och det är det som vi är mycket för att lära böden. Så om tid inte lära det så vill jag till lärt till ärasen. Jön Sjön var uppe och tält och ett med det andra. Så en avgöm att häggas tja som är ung att detta för att göra för böden några. Böden upp är inte sig själv. Det är inte själv om kall. Men föräldrar må upplära böden. Och nu är för ett enaste huvud som vill ha till att upplära det. Jesus själv brukte det naturligt. Han säger tid vid att skriva ständer. Och han förklarar det inte. Han säger bara skriva ständer. Svart på kvitt. Tid vid det. Men nu är det inte att tolka det för dig. Det är det som är meningen, säger Jesus. Faktiskt vi ödlån hänvisningar som han har till Gamla testamentet. Ångan till näka om att välja att göra det iver antalet eller under antalet eller tødja det till något annat. Att han navn i hesen landen och märker faktiskt navn i en öreland. Nej, slett inte. Han godtog det akkurat som det var skrivet. Och här har vi Lise till en som är såla levittra, men messianska jöd. Han är eisen hemma i dörren i det. Men jag har varit att läsa att han visste hvordan jag för jödane tar i tog i tro. Hette det sannlägga som jödane tro? Så tar jag tid till det bokstavliga Gamla testament. Så tar jag Lise det. Nu får jag huska på en helt annan måte att ta i fariserna och saddukerna kom fram för Herren och runt och bjöa av. Det var slett till att jag inte visste. Men det var till att han ville färra på tross vid Jesus. Och med sig helt sannläggarna. Så det här var pura grejer i gamla testamenten. Så det var slett spårningar. Men det var ett helt tross emot det som teologerna är så oförd till att göra. Aposteltiden, Aron apostelsövan är färdigt skriva. Ta evangeliet långt komma till Englands och Sur i Etiopia och i India och Nekastan. Så det enda vände över heimen. Det var inte bara här runt om Mierhav. Det var vi om land. Att jag gjort det. Alla apostlarna är förraste, emsaste, enda Johannes som inte blev dripen. Han för eisen ur Jerusalem. Så tar det för helst gärna till stö här i Göta långt våra farner av byggva. Det var nämnt att man tar att skilte mentan, att skilte mål, att kunde träffa där i synagogen och här där för och så predikade där Kristus, akkurat som vi läser om i apostelsövne och så såna kom samkomna stånd i Negras i London. Ser såna är ur India, Sur India, det äldre ser såna och eller ser sån med äldre dotterna, menar jag. Ja, och han fortäller om hur snäck söve är om Thomas som för till India. Och han blev så fyrbant till härbant. Men evangeliet för vi om tej under aposteltiden och sint att han inte så långt att han tej var offer. Tej för som en brand eldor om alla sene. Och kalvet kan man säga Romarriken vi en nudjar askan, en nudjan tujaranta, en nudjan visdom i Hendaheims om kan ropa det. Och det var han bibelsk. Det är inte toja för att tvassa vi är filosofiska. Men inte var det lunch så kom det. Så kom det. Och ändan där och i det stryas vi vid. Böcker, lankar, alltså böcker skriver om böcker i Bibeln. Jag ska säga en tudjo böcker om en bok i Bibeln. Och det är meginparten av timon handlar sig är till filosofi som blev sammansjåa.
det första av 100 åren efter Kristus. Unga samkomman, alltså helt unga samkomman till första åren. Hon skilte i åren naturliga. Tog det i hallen själv lärt det. Hade det sendt till profeten någon? Här som trygg vi är, här som skulle till trygg. Och tänk jag tog det. Så spegelen så kom det här in och började flöjta. Alltså grundläggande nämnde jag till för att det skulle skilja kvitis område. Jag minns det här tar vi komma in och i Rombrev. Enda målet vid Rombrev är slett inte det som alla flesta böcker menar att det vid Rombrev och till ädlomantie om skild. Enda målet i här som kapitel kommer fram så helt omedelig greit. Och till Israel. Det börjar vi Israel, in med den i Israel, det enda vi Israel, och i halvt min kapitel börjar eisne vi Israel. Till akkurat som Paulus frända säger, vad signa och tid fann jag det här? Jag snackar sig inte om något annat, jag snackar om Israel. Och skiljer vi det här så gånger det råknas inte upp. Skiljer vi inte det här så är det här särstäkliga flöjtjastlir. Alltså kapitlarna. Här är en skrivare som menar att inte tusen rike världar. Och vi kommer att det är så mycket ärligare och säger att läran om tusen rike kan sannolikt sägas att vara bibelsk. Det är som trygg för att Herren kommer åter innan tusen rike eia ratten mot ett heimon som utlägger myndarliga och antalligera skrifterna. Det är så rena få och mystiskt eller iver antalet och lyser in i middelreglerna. Han säger nej, det är inte rätt. De som läser det naturliga, det är de som är rätt. Och vi kommer till tror inte på tusen år med korsen i asarna till att det är så är det snart. Ja, det var okänt med apostlarna. Apostlarna på samma som Herren Jesus. Det var väl lärde av Herren Jesus. Så det får inte vävja iver antallighet in i forskjelligt att ett esel här tar mest en konkur där och så. Det blev så helt onaturligt uttryckt. Till kvar är ju så ratterna säger hette det som är mest. Det man var sagt att vara en öjliga tojande mavor. En som är högstandard innanför en rörstlån. Att nu paven, men det kan också vara innanför evangeliska rörstlor. Så må man hadla sig att hon visste inte mest det som det mest. Till ena affären, ettans gang att Nya testamentet brukar myndatal. Ettans gang. Och det här i Galaterbrevet. Och ta säger han hade myndalian. Ta säger han för att lycka loftogon att vi skulle färra att skriva lag. Minnes till att nu brukar det som en mynd. För vi vet att Hagar var en verklig trattkvinna som fick ett verkligt barn samman med en verklig Abraham. Så det är inte spårningen om att det är också even naturligt här. Och Sara var en naturlig kvinna som fick en naturlig barn. Hon var gå mot världen. Men hade allt verkligt. Så han brukar ha det som en mynd. Hade ena så för. Ena affärerna i Nya testamentet. Och korten är så är det så nekvar av den antallig gjort och utläggningen i Nya testamentet att man kikar kvar det kommer. Att det kommer från här som mannen här bara inte han. Unga samkomman om fram till kanske 100 trus. Det brukar sig bara om att det här var affärer. Vi fotlar för i evangelien. Det hade inte tog jag sitta att skriva och filosofera och det som lägger andra börjar att komma och visa det. Det hade inte rätt till. Och det har kristendomen helt inte rätt till. Det har skilt det. Och tog jag sluta skriva om att alltså jag är här, alltså tog in här. Men jag tänkte göra det kött är att det skiljer vi från flera av dem som har siba till det. Vi kommer fram med att det gör och höras till här har vi fyllt ödstöjen i höra tilltigon. Detta säger en som skriver samskifte vid en romverskan en hetna man och hessen kan ska röjna säga kristna många tydning och han så svär att han säger hej vad det var format långt. Vi har fyllt ödstöjen i höra tilltigon. Bojer, odjar, borger, bygder, hernavarlever, attabolkar, bojröjne, kajsarborg, senat, torge. Till det är en jättor, vi är alla stjärnor.
sier han om kristendommen. Så kjøtt for han tog at det ikke spilte tog på att blanda samman, bara godtaga det som det är. Einasta vi har lärt tiken efter templen. Och det var faktiskt en fadese att samkomman fick templen från Konstantin. Så hon blev så upptagen av att göra byggningar och forskjelskap och hur det skulle förhållas och forskjelligt. Det är viktigt att det skulle vara högre uppe så att det kunde ta sig ner av det som angår tydning av det som var bara tryggvande. Allt det här kom via sån här. Så kom tydligen till i bibelskolor, nu kör vi bibelskolor. Bibelskolor och seminarier och annat så vi för igång. Så är det i Egyptalandet och när vid Damaskuslägena och i Antiochia. Och är det skolor kom. Men ta kom det igång då att jag blanda filosofin samman vid boskapen. Jag kom in och kvit det hände. Kyrkjefäderna från ära och öld. Långt ta ära och öld gör du inte mon av samkommen och Israel. En annan fadess som är ett flöjt till denna där. Tror jag folk inte tror att att samkomman är en löndrama som var okänt i gamla sattmalan och faktiskt okänt i evangelien. Till att det är 11 löndraman hade 11 så kom fram sedan. Åren till Weber Israel och hedningar. Det är inte en vujare föring av Israel och späkeljan blandades det in i samkomna och så för vujare. Och tror jag vet att lyften som Israel är. Nej, helt kvarsut. Men tulljarna tar förut här igång vid att få Heseberg samma show så angemående blev. Här och ligger med bara trubbel. Det är inte det att ett vers och kanske jag ber att man heter mycket hetta och två heter mycket hetta. Det kommer alltid att vara. Du vet är det så olik och vi lägger den då i mest. Men haltar flödjan och trubbelgen med något som godtager uppenbarelsen svart på kvitt och det som inte gör det här. Att allt blev antaligt görst och att Israel och samkommet är samma. Det är det inte. Och här grunden för det. Och ta upp under Arhol Fjärs. Ta börja till tryggvand att ord att här den går gal. Det visste till att Romvärja började att spänna sig mot Jerusalem. Och tar ut nå mellan jödarna att här började pressa sig mot och tar drog på och tar gjorde sin Romvärjar. Och det var så mycket förnuftigt. Det minns det som Herren har sagt i Matteus 24 och Lukas 21 att ta i hette hentor färre så. Och det är för det är runt det är för norrrätter och bara inte estan för Jordan är en by som heter Pella. Och här helt det till i byn ta i Jerusalem begärlagt. Och av till samma så fick judarna sover i agg till samkomna. Att han som helst till samkomna skulle bli bannlustor om man än var jud. Och ta kom en sån här trobelation in här. Och så att det 102-105 tar att en upprestning på samma maten romer knust och allt. Och det var jödan tar sig tider och jödar och tider halda vi Jesus i Nazaret. Hur hjälper det tjock? Hur flyttar tid och hur är det chef att välja land och välja Jerusalem? Det blir en sån skillnad mellan jödan och det kristna jödiska. Och är det samma när samkomna säger att nu vi är slut vid Israel. Israel är via kvarv. Det är så kuar av jödna nu och allt bränt och järlagt så att Israel är inte långt.
Och ända Luther flera hundra, ja, 1300 år, 1400 år sedan, säger att han kommer att spyrja vad hällde du om jødiska folk? Då säger han naturligtvis, han säger, vi som är Israel så kunde vi ta oss om det. Det existerar inte. Och det är lika fram i mjölden att Israel det färdigt slut överhuvud och inte efter att vi så nu kunde vi ta och ödliften till Israel till samkomna och få samkomna som är bättre för att hon är bäg i gamla testamentet och nya testamentet. Jötan vräka evangeliet och det blev eisat att de tryggvande och jag vill inte ha vi evangeliet göra men hedningar det vilja så det man var sagt att märka att jödatøyen är fullkomligt slott. Nu är nudge tog samkomma för efter hedningar folken och te för att vänta sig Herre. Så det var väl ända man vi gamla testamentet och det var sagt att det är till samkomna att hon kan bruka det. Så tror det. Jag vet inte om år 40 före man ropade enskon någorlunda ombytes läran. Att man är bytt om och på allt som har till Israel och överfört och ivra samkomna. Det är några evangeliska samkommer, älskar Herren, annars så de flyktiga snär. Det läsa så här nytestamentliga sannläggar in i vers i gamla testamentet och låt det inte gånger upp. Och själv det vi vet att det tar ju batchen skrattnar till han för steg så stökar jag. Man kan ganka här på en som det lösnar med här ser det vandrar med jag ganka till det läst under foton. Och det var det samma här. Det var början nu stökar jag. Nu får det bara en skrian, fyra och annor efter. Och inte just det samkomman som ville vara trygg mot de åren någon kände sig vidlare i av sån här. Så kommer trublagen nu från 3 öl av. Ta det kyrkfäderna tog sig så vi borster för att det vanliga utläggningen och gå tog och mentally och antalligt gjort utläggningen till Origen. Han var en kyrkfäderna. Gå tog han. Hon var så förnuftig, hon var så skilla gått. Hon var från universiteten i Greklandet och en till åren Jesus var kommit till folk där hade Grekland långt och gjort henne och indras in i jödadomen. Så hade varit förnuftig, hade skulle hålla sig till. Och nu har det inte bara sagt att Israel och samkomman är ett och det samma. Nu säger jag det är vi skulle inte bruka naturlig utläggning långt. Vi skulle inte bruka det som Esra lärde och vi skulle inte bruka framgångsmålen till Herren Jesus långt. Vi skulle bruka det här nudge. Och det är säkert. Det är säkert. Teologiska böckerna kanske 95-95% från här naturliga från 400 och fram till helt nya tog är grund av så här. Alltså här missionerna. Och det som inte är väldigt för det var att Konstantin måste bara inte fyra samkomna. Han gav samkomna i allt. Samkomna helt, hette 1000 år inte. Nu vet jag komma. Nu är gammal nu. Nu bor jag inte länge till. Nu går allt väl. Samkomna för ödratten det samkomna räver över hemmen någon. Heter akkurat det här som 1000 år inte snurr sig om. Och så börjar jag vara så imsko missionerna kom 1000 år inte. Jag vet inte hur det avskående det är. Tog jag att jag sa så lovande ut. Jag sa ut som en framtid var. Att det var eisende fram under förra världabardiet. Det gick så väl framåt att en av sån här 1000-årslärarna kom fram till. Men efter förra världabardiet så ut det nej. Att det blev inte som vi hade helt. Och tog jag tandläraren ägglanig atter en gång. Jag vet inte hur hon är nu. Vi fick avgått templen jag långt nämnt och det här var en trobelage. Och samkomma steg upp. Skåar äldren som för
brann om allt. Romarrike smakar samma. Så han kan bryta sig inte om att affära vis den naturliga boskapen har Jesus givit dem. Nu bryr jag sig mer om att det här fina väl förklara jag och väl blanda jag samman vid tog som öd hinner gå tog. Och jag var mycket att höja. Har en 80-årande syne här och där, men det som samkomna jag upplevde det första håll tror jag 100 åren smakar jag samma. Jag kodnar. Så det är inte ur Bibeln, men det är grundläggande som jag vill helst vid ödskulda. Men också om Arme färd in i Rombrevet 9:11 att han dövre. Ja. En öjlande välbegåvad människa ur norra Afrika som är Augustin. Han var eisen vällisen och griskare filosofi och jag tycker inte att han var illvillig, men han var flykter av tog och han tog flöjtjerna in i det som han helt Nya testamentet meintes vi och Gamla testamentet och blandade det samman och i synen heila och skriva en ekvom till och det har vi neglis ända där och i det är folk som håller till att Augustin han var öjla grej men sannolikt han var öjla flykter. Öjla flykter. Och här var darva samkomma herrans jögnas 13 åren. Han kom lägga avverkat hemma som hade lärt och hade steg attanför skolan i Alexandria och i Egyptalandet. En skola som var grundad av negv och inte det naturliga, det onaturliga maten att olika skriftnar på. Just här han levde 200 år undan honom. Han gjorde en radje vid hans här. Han letade sig alltid till det som Ambrosius skriva i. Och Ambrosius var eisen en av den här som var väl lisen i filosofi och tog andan. Så Augustin han sätter fram 4 måter olika skriftnar på. Och jag vet att det är forskjellige skrifter som är till dømes søveligt och somt är framtøy och somt är poesi som dømes solmaner och allt det här. Så jag vet det här skiljer vi det, men det är stadigvæk en naturlig måte jag läser det på utan att kolvelta till fullkomligen. Och han sätter så fram hese 4 här bant att bokstavligt kan brukas eller naturligt kan brukas att det snurrar sig om det som är hänt. Och om det snackar om en by som är i Jerusalem uppe i en fjäll, ja det är Jerusalem uppe i en fjäll, eller det är så som en av som är Jordan, ja så märkligt att Jordan är. Det är för han inte emot det, han vill han gå till sjående. Men så säger han att det var eisen till myndaliga, och dessvärre valde han den här 5:e parten som inte är utgingen än, som vid ölbojet ska gå ut, och säga till han, nej, att det är allt myndaligt, att det här vi att jödarna kommer till sin rättator och Jesus för rå i Jerusalem och det var 1000 år och allt det där. Nej, passar inte. Gör det myndaligt. Och det är några evangeliska samkommer om alla heimen som två halter på det här. Det som är framtida känt, det är myndaligt. Det är så över det är bokstavligt. Jag säger att vi anser det kan gå tid. Ta i skriften inte säger det som man säger, så kvann skulle vi lyda att det bor ju inte bød. Jag vet, ankan pullar till att ända nu. Det är bara om till godtaga henne som man är. Och så han det Peter säger det om Paulus att här är ett och annat, det var ett och kväd som är helt skilja. Det vill alltid så vara, men lät du inte om vi tar troliga skilja det lägga så och det träd för jag gör det till. Boila det här. Och ja, det var så senare här bara. Och så är det tropologiska, det är ett annat fint ord här bara. Men det mest är att dreja till att
onkel gå frasen gamla cement. Och hade sikkert nok för jag lärde oss om och moralst. Vi skulle så hellre enn at jeg bare lærte det være søvo og hendingen her bant og lære det som hele andre lærer om det, sier at nei, at det tjo betydninger ikke akkurat det her. At det her bare så døm her bant. Tjo betydninger det dreier av og blir til så moralst. Så vi kunne brøyta lintetjoken. Og så det anagogiske. Det mestjer att hävja sig upp, att latta sig och att männa sig och det att söka himmelen och framtiden i öden vi läser. Jag hade många tydning för att kunna folten det här, men detta mest i framtiden. Det här som ständer här på öja, hade de himmelen. Alltså fyra hatten är vara stadigväck när jag brukte. Og her er det virke i Augustin, så kort han eldte, så begynte han at hukse ørvestene, men det var for sent. Han har gjort en obotelig skeie. Og jeg tykker Herren fyrtjever, han fyrtjever mer så ofte, så jeg tykker han gjør akkurat det samme for Augustin og andre. Jeg nødes ofte at jeg hukse om det jeg har lært noe skreft, og omkring jag har sagt att vi med och avvara mig om det och har nu gjort med att skilja det och bröta och jag tror jag har det inte sagt det men jag vet det så kort jag läser skriften och sån han där menar inte att här i 2011 han där gånger inte upp och till säkert att det som hänt till Augustin hela anden här virke på en samfört han om. Men det är så farligt. Tog ständigt att här som lärare i åren skulle ansa sig. Tog jag att det skulle göras upp en del att det var en negg herrar straffa er. Tog jag att det är så farligt. Det är negg bättre hvis alla så här kända männer och alla som vi inte vet om men som har skrivit negg. Om det slett inte utlöder negga bära sätter sig att inte skriva bibel eller att säga skriva bokruller kopiera hvis det här hade kunde huxa att igång tänka så hade bara jag var inte boje kanske hade bara ett eller två handrit hvis det driver och stäng för att tvassa i filosofin att kopiera bibeln så där vi håll trus på bibeln som bojen alltså huxa så att hilka kunde vi hänt men det hände så inte Skajen han heldra. Så gör Augustin ett annat. Han tvinkar i utläggningarna eller skrifterna in under det som kyrkan säger. Han är en av de 4 professorerna alltid av Romakyrkan. Romakyrkan ständer och har som 4 stolpen och Augustin är en av de 4. Han tvinkar lärarna in under utläggning kyrkan. Så hvis kyrkan är att det här ska vara så, ja så måtte jag henne jag då bodja sig. Så det vill inte göra det som hon vill. Och till pura grät är att han tror på det. Det är inte något som är dadliga eller ligger om mannen. Han gör det pura grät att det är hans mening. Den här farrar, han säger att hela maten smakar i kött nyer och i en listaliga mat vi snilte för att stola kyrkjelärarna. Det var nästan som en jonke löror. Loftade att få det att passa till det här kyrkjelärarna som han var parter av. Hellre än bara att bodja sig för åren. Hetta vi da lise geta eisa at myndali utleggingar hotteren kom ikke fram av granskingsskriften, men heldur av einar troan etter at samskipa griska heimspegje og orgods. Og jeg vet at onkra tikon
färden i Danmark har fyrda sedne, och de kommer ganska färd till andra land, Skottland är sina läsa. Anser de kan tog att presset av att inte trygga Bibeln är öjligt. Och presset av att lära forskjellige filosofier forklarande är öjligt. Så kommer det inte att eie gjøre bøttentiggere. En fallitt erklæring at oppholde bøttentiggere under. Heldur en sannleika og olvara og avgjør ja, nei, som det stender i skriften. Altså Calvin og Luther og her rønte å komme atter av det naturlige. Men dessverre var det her eisene så svina bunden der av oss nere at jeg slupp ikke leise, jeg slupp ikke ur sånn haften. Det her gjør skriva negg godt som jeg vil gjøre, men det her makta det ikke. Det har vært så vänliga bonder som säger av sig lärarna. Och Calvin säger det själv, hvis jag ska förklara mig själva, så finner jag det allt ut som Augustin säger. Dessvärre var han svina bonden av det som Augustin sätter fram. Håas han har helt inskjö om att komma att det är naturliga. Ja, så samt kom han för att bilda sig in, att det var 1000 år till levde i. Och omkring den läraren trycker det stadigvæk att vi är i 1000 år nu. Och samkomman tar gång så kört fram av samkomman att hon för att sikra ödlom väldigt i hemsen, så hon för att koa alla myndläggar om alla heimen att bodja sig boka under 4000 samkomman kräver. Det hade inte det som hände det, men det är den enda läraren 11 till den tankagången. Tusen lärare men lägg fram mig och funnit och Chili Astes det låg så över att han läraren som är 1000 år. Och det öd glädde sig. Nu är det hänt. Nu är det 1000 år igen. Jag hade sagt men så som jag har sagt den att vara är att det är mera backland, det är mera söva, men vi nu färrar in i Bibeln. Hittar det såna kapitlen. 11. Och så kanske vånja det är jobbetikerna skilja. Hur flöjas det kan bli om vi inte håller någon till det naturliga. Så jag hade gjort nu. Tack Herre för dessa lötna vånja att detta är att det är signing och att så kära unga har lägga sig ena vi att är ordet fram om allt annat. Vira till och heldur gang i sig själv och säga att jag vill olöjen heldur än att röjna bort och förklara det. Så det är så grejt här. Höveshandlagarna är det så grejer. Tack för det här ungataliga här. Jag ber för dem och vi tycker att det för nu och det är färre under här samtidigt att det alltid har år näradsar här och är näck vid åren så att det ja, så det är en av bjåa bøtten tar. Og i Jesu navn, amen.